Och jag minns det som det var igår när de frågade är det bög i bur. Allting var hopplöst och svårt och jag ville bara ta mig ut. Men mina tårar blev smycken som framgång och smycken. Ingen som kan ta mig nu. Bögen är hon är en känd operasångerska, va? Mm. Och henne har vi ju sett en del tillsammans med dig i olika format. Mm. Men vi har inte sett så mycket av din pappa. Nej. Hur skulle du beskriva din far? Flera av mina kompisar har trott att han är död. Nej men gud. Det är så. Och han är din pappa? Ja, det... Och din bror, eller? Ja, precis. Gud, ah. Vad ny bild. Ja, vad ser jag ut? Alltså, hur såg jag ut förut? Det var det värsta jag sett. Det är äckligt utbort. Hur han är? Ja, hur är det var? Han är toppen. Han är underbar. Han är världens snällaste. Ja. Pussar mig överallt, gör allting. Är det världens så fortfarande? Ja. Alltså, jag knäpper med fingrarna och han kommer. Oj! Alltså, men är ni lika skulle du säga? Eller olika? Men vi är ganska lika. Alltså, jag har ju ganska så här... Vi delar lite intresse. Alltså, jag älskar ju så bilar. Jag älskar ju så... sånt killgrejer. Så det att... visste inte jag om dig. Visste du det? Nej, alltså jag hade ingen aning om att... Det fick jag höra att du liksom är bilfanatiker. Ja, tokig. Tokig alltså, bilar. Det enda jag gör sitter hemma och tittar på YouTube på så bilmekaniker och sånt. Det är helt sjukt. Bilreviews, alltså så, vilken bil ska man ha 2024? Alltså så, ja, hela tiden. Jo, min redaktör sa också att du, alltså Hanna, att du är liksom bäst. Alltså bästa bilföraren i Sverige. Alltså jag är så bra bilförare. Du behöver inga GPS. Sättet att jag kör fram folk i min bil är så säkert, snabbt. Alltså det är så bra. Säkert och snabbt. Alltså, ja, lokalsinne, alltså jag hittar överallt. Alltså jag är så talangfull. Men du, jag tänker att vi ska få lära känna dig på riktigt nu. Mm. Och jag tänker att vi ska göra ett moment vi har haft förut som är mitt favoritmoment i det här programmet. Nämligen ta din telefon. Det är dags för phone takeover. Phone takeover. Ge mig din telefon. Det här är vidrigt. Ja, jag vet. Titta. Oh. Det ser ut som Hanna Friberg. Verkligen. Eller hur? Vem är det då? En AI av Lady Gaga. Det här är värsta jag vet. Nej. Oh my god. Ja, det är så vidrigt. Ska jag öppna den eller? Ja, vänta. Face ID. Vänta, ska jag blunda? Eller ser ni vad jag trycker? Nej. Oj, vad bra. Oh my god. Okay, inte in i bank, inte in i bank. Okej, okay, nej. Du är ju singel. Oh. Så jag tänker att vi först ska in och kolla vilka singelappar har du. Var är de då? Är det Yas? Och sen ett steg till. Okej, oh! Okay, vad vidrigt. Det här det ska okay, det här Grindr. Oh, nej, oh my god. Men jag, vad är Grindr för de som inte vet? Oh my god. Två glada killar här.
Det är det värsta som har hänt. Det svarar ju aldrig. Jag vet, men jag har... Ja, jag vet inte. Okej, men vad är Grindr för de som inte... Det här är en knullapp. Man är ute för snopp här. Här är din profil. Ja. Man ska vara lite anonym här. Edit prof... Nej. Nej. Oj, waiting for payment. Sorry. Okej. Och sen har vi då Tinder. Vad gör du på Tinder då? Ja, men inte jag har liksom mycket. Aldrig sett... Oj. Oj. Kul. Oj. Oj, oj. Oj. Oj, men gud. Oj. Men ska du swipe? Oh! Men gud. Oj, ja. Men... Oh! Nu måste du ju skriva. Okej, nu måste du skriva. Hej, gubben. Jag är känd. Nej, men... Vad jobbar du med? Okej, okej, men nu ska vi se. Vilka chattar du med här? Men gud, ursäkta. Ska jag upp? Va? Har jag tryck på honom? Oj, Jonas. Men gud. Är det här folk man har... Men gud, ursäkta. Men... Men gud, va? Har du kan du inte skriva? Jag ringer, jag är aldrig inne på Tinder. Skriv. Men hur skriver man? Nej men gud, jag vet inte hur man skriver på blockon. Men du, eller hur jag? Där, jag? Nu. Vänta, testa nu är jag kemin. På att ringa honom. Nej, men gud, det här är så, gud, två kärringar som sitter och gör. Nu. Men hej. Du. Ja. Sexy. Och så sjuksköterska. Det är ju perfekt för min hypokondri. Okej. Ja. Hoppas jag blir sjuk snart. Ambulansförare. Och så sån där blink. Wink. Ja. Vad har vi den? Nej, men fy, oj. Okej. Okej, vilka har vi mer då? Ska vi gå in och kolla på dina bilder kanske? Nej, men nej, nej men det kan du inte göra. Nej, Bianca, jo. Det kan du inte göra. Nej, Bianca, du kan absolut vänta, inte vänta, göra. Vad är dina bilder? Vad är dina bilder? Nej, men alltså vänta, kan vi få får vi kolla dem på riktigt? Nej men jag vet inte vad jag har gjort här. Ja, det är okej. Vad händer om vi går in på senaste? Nej men nej. Nej, men alltså där. Okay, nej, men det går inte. Det går inte. Det går inte. Du skickar ett sms. Okay. Nu går vi in på dina sms. Ah! Oj. Men gud, så vi påminner obetald faktura. Ska vi skicka till Johanna? Åh, gud. Oh. Okej, vad ska vi skicka till Johanna? Men gud, vad många Hanna. Heter hon bara Johanna Nordström? Ja. Okej. Oj. Är hos Biancas... 0216. Ja. Punkt. Råkade outa ryktet om dig. Vad tänker hon svarar? Ja, men då kanske vi får veta vad det är för rykte. Okej, okay, men... och drog det kanske för långt. Hata mig inte. Men slut, Bianca. Det här är kul. Ja, men... Okej, ja. Eller? Det kanske... Nej, men... Får jag skicka det? Och jag har inte sagt till henne att jag är här. Så hon vet inte att jag är här. Oh så, my god. Ja. Nu skakar jag. Hatta mig inte. På ett sätt. Det är skickat. Oh my god. Vad gör jag här? Vad gör jag nu? Vi är klara. Ja. Men det där gjorde var, bra. Det var Johanna kommer att svara. Hade du panik då? Jag hade sån panik. Jag hade typ också panik. Ja. Jag var helt men helt tänk, oh gud, tänk förtrollad. Hoppas att ni tyckte om klippet. Vill ni se hela avsnittet, då klickar ni här så kommer ni in till Discovery Plus där vi bjuder på tårar, skratt, hemligheter, vad vet jag. In och titta.